Spotlight Group då tänkte jag berätta lite grann om oss och lite grann om vad vi är på väg och vad vi gör. Och vi känner oss ju liksom extra, det är extra kul att vara här då, för att Spotlight Groups största verksamhetsområde är ju Spotlight Stock Market. Och vi själva, Spotlight Group, har ju valt att vara noterade själva eftersom vi brinner så mycket för börsnotering och ju driver en av Sveriges tre marknadsplatser, så är det naturligt för oss att vara noterade, såklart. Varje dag så pratar jag börsnotering med olika typer av bolag, och under många år så sa vi egentligen att nej, men vi är inte börsnoterade. Och sen för några år sedan så tog vi tillfället att se till att vi skulle bli det själva. Och nu är det ganska kul, för nu kan jag prata utifrån egen erfarenhet hur det vara ett noterat bolag. Sen är det en komplex situation att vara noterat på sin egen marknadsplats, och därför har vi fått ta till en herrans massa extra åtgärder för att säkerställa att det går till på så bra sätt som möjligt. Men jag är då koncernchef för Spotlight Group, och där ingår ju som sagt Spotlight Stock Market, och där Spotlight Next är ett utbrutet segment av Spotlight Stock Market-listan. Där några bolag är med, de bolagen som har valt att ta på sig lite extra regelverk och göra sig redo för liksom en lite större kostym av informationsgivning och lite andra åtaganden helt enkelt. En av de här sakerna är att om man är noterad på Spotlight Next så följs man av Kalkyl. Och Kalkyl är också ett dotterbolag i våran koncern. Och därför följs alla bolag utom Spotlight Group av Kalkyl. Så Pontus och Erik kommer inte ställa frågorna till mig, för det skulle bli att gå lite väl långt i det här med vem som frågar vem och vad som helst. Så att Peter, jag vet att du kommer ställa frågor till mig efteråt istället. Men vi hoppar in i Spotlight Group-verksamheten och vad vi håller på med och varför, tänkte jag faktiskt börja med. Det kanske är en och annan av er som har observerat den lite tråkiga nyheten att det är tuffa tider ute för noterade bolag och för investerare. Jag tror egentligen att alla vet, såklart. Det är riktigt faktiskt iskallt, ungefär som vädret. Och då är det ju rätt viktigt att komma ihåg varför man gör saker. Vad håller vi på med och varför? Och min stora passion och hela vår grupp, våra stora ägare, allihopa brinner egentligen för samma sak. Vi brinner för att ge företag möjligheten att växa. Och varför är det så viktigt? Jo, men om man börjar fundera lite grann på samhället istället, så är det klart att vi lever här uppe i Sverige i ett ganska kallt och lite avlägset klimat någonstans. Vi har en tradition av stora industribolag som har satt väldigt många människor i arbete. Det är inte den enda framtiden. Det kanske snarare är så att de stora, lite tyngre industrierna som är liksom i vårt arv i Sverige, de är ju inte här längre på samma sätt. De har ju flyttat till andra delar av världen i ganska hög grad, kanske man ska säga. Och då vet ju vi och väldigt många andra och de som tittar väldigt mycket på ekonomiska liksom fundamentan i samhället att här är det de små och medelstora bolagen och att de växer som är den stora nyckeln till att skapa arbetstillfällen i samhället. Och de här arbetstillfällena i sig gör ju att, jag menar, det är först och främst att människor får lön och det betalas in skatteintäkter till samhället och till välfärden, och det betalas in pensionsinsättningar som gör att man kan ha en bra framtid. Så det är oerhört viktigt för samhället att de mindre bolagen är de som kan fortsätta växa. Annars blir det tomt i takt med att de väldigt stora industrierna kanske inte växer på samma sätt längre. Vi behöver fylla på. Och dessutom är det ju så här att de här bolagen som utvecklar nya produkter och tjänster, de tillför ju saker som vi kanske har behov av i framtiden. Kanske är det ett läkemedel vi vill ha, eller en medicinteknisk produkt som vi känner att vi behöver, eller som nästa talare, vet jag, Joakim kommer prata om energiförsörjningen egentligen i samhället och vad Absolicom kan göra. Den typen av produkter behöver ju både samhället för att sätta fart på hjulen och att människor kommer att arbeta och sådär, men också för att samhället behöver ta nya steg för att utveckla sig och förse samhället med nya produkter och tjänster som vi behöver. Och de där sakerna tillsammans, det är det vi brinner för. Det är därför vi tycker att det är så viktigt att hålla på med börsverksamhet och det som är runt omkring börsverksamheten. Och funderar man lite grann på det där, så några liksom data på det hela, så
För inte så länge sedan så gjordes en undersökning bland Sveriges då 43 000 SME-bolag. Och vad är det då? Om vi hoppar över de här EU-förkortningarna för det hela, så är det små och medelstora bolag kan man kanske kalla dem. Den typen av bolag som det är extra viktigt att de växer. Bland de här bolagen så är det en ganska stor grupp som har stora problem att få tillgång till externt ägarkapital. Om man funderar på vad en börsnotering ofta handlar om, så handlar det om att få många ägare med, att få delägare i ett bolag som kanske vill växa. Alla bolag vill växa, men som är ute på den resan. 9% svarade att det var ett stort problem. Det är 3900 stycken. Men det finns ju en ännu större grupp som sa, det här är någonting som är väldigt viktigt för oss. Men de sa det liksom inte på maxskalan, om det var en skala 1-5 om jag minns rätt. Så grupp nummer 4 var ju också väldigt stor. Så det är väldigt många bolag som ser det som en stor utmaning. Och det blir inte lättare när det är så där kallt och snömodd ute. Eller översatt till finansmarknadstermer när det är svårt att kapitalisera växande bolag. Så med den bakgrunden så tycker vi egentligen att det är ännu viktigare det vi gör nu. Även om det är riktigt tuffa tider. För vi som koncern har, vi har det lite tufft. Tittar man på utvecklingen, ni som är, ni är här, ni är investerare, ni har sett de här graferna. Det här är vårt index, det är First North index, det är NGMs index och OMX Small Cap. Inte någon jätterolig bild att titta på. Och vi som noterat bolag, vi har ju våra huvudsakliga intäkter från själva börsverksamheten. Det är från bolagen och från handeln. Och handeln ligger väldigt lågt, kan man kanske säga. Jag brukar säga att folk stoppar aktierna i byrålådan. Man har liksom inte lust att vara med på förlusterna längre, utan man bara väntar. Och då stannar handeln upp en stund. Hur länge kan vi diskutera sen? Det är det som har hänt. Och dessutom så är vår andra stora del av intäkter i våran koncern är liksom runt transaktionerna som de här bolagen gör. Vi har verksamheter som hjälper bolag med kapitalisering, corporate finance-verksamhet. Vi har andra typer av tjänster som hjälper bolagen med den administration och den service som behövs för att kunna göra kapitaliseringar eller andra saker som behöver göras om man är ett noterat bolag. Så vi har pressats ganska hårt av det här. Jag har väl i och för sig ungefär samma omsättning som förra året, men det var mycket sämre än året innan och det är där vi ju tänker att vi ska ligga. Ni vet hur det är. Alla tänker att man ska vara där det var som allra bäst. Det vill ju vi också. Vårt resultat är minus, det gillar vi inte. Det är minus 7,5 miljoner för Q3. Och det är klart att så ska inte företag drivas, i alla fall inte om man är ett moget företag som vi i många delar är. Och som har en ganska tydlig bild om hur vi ska göra för att det här ska fungera. Å andra sidan är vi väldigt hårt pressade då av en marknad som är mycket tuff. Och det är klart att vi har, samtidigt som vi gick ut med Q3-resultatet, har vi presenterat ett åtgärdspaket. Därför att vi vill ju såklart ta oss till att göra svarta siffror. Vi vill ha lönsamhet. Det är liksom två huvudkomponenter. Om ni ser den här bilden till höger så är det ett massa kugghjul som hänger ihop. Vi är de gula kugghjulen. Det är våran koncern. De hänger i sin tur ihop med alla möjliga andra aktörer som arbetar runt den här marknaden för att få sambandet mellan investerarna, ni och bolagen, sådana som mitt och de andra talarna som kommer här, att fungera. Det är allt ifrån Finnvajer Media till exempel, som är här och fixar presentationstekniken. Det är en typisk aktör i den här branschen som är kugghjul som måste fungera. Eller Peter och ditt gäng som är här och ser till att det görs presentationer av det här slaget. Eller Kalkyl, eller Spotlight Stock Market. Till och med Finansinspektionen är med på kartan. Om inte det funkar så funkar inte systemet bra. Det här är ett ekosystem som fungerar i Sverige. Det vi vet är att vi kanske inte är den bästa ägaren av alla delar i den här typen av marknad. Därför har vi sagt att vi ska sälja eller särnotera två av våra verksamheter. Som helt enkelt skulle kunna göra sig bättre i en annan miljö än våran. Och det är bland annat Kalkyl, vilket är lite intressant här då. Tillsammans med ett annat bolag som heter Shark, det skulle kunna gå ihop. Det kan också vara var för sig. Vi har egentligen bara sagt att det här är den vägen vi behöver gå. Och sen så kommer vi, som vi håller på med just nu, och letar efter olika typer av lösningar för det. Och vi är i dialog med olika intressenter. Och när någonting är klart, då kommer vi kunna gå och berätta vilken variant det blev. Och det är klart att i det sammanhanget så behöver vi också se till att vi anpassar vår kostym i övrigt.
Har vi färre dotterbolag så behöver vi ha mindre administration, kanske mindre på IT eller ekonomi och så vidare. Så vi gör ett antal åtgärder för att se till att vi ska ta oss till att vara ett företag som i, även i den här marknaden med den här tuffa utmaningen på handel och på andra transaktioner, se till att vi vill vara lönsamt bolag ändå. Och det är klart att när man funderar på de här sammanslagna bolagen så vill jag gärna passa på att berätta lite vad som skulle kunna vara Shark och Kyl tillsammans. Eller som sagt, var för sig. Det som är intressant med de här två delarna är att de jobbar med, tittar vi på Kalkyl så är de bäst på att förstå bolagen utifrån ett investerarperspektiv. Det är därför ni sitter här idag och liksom hjälper till att översätta det sådana som jag säger så att det kanske kan vara med och guida investerarna om liksom hur man ska tolka ett bolag. Tittar man på Shark så är de väldigt bra på, det är en kommunikationsbyrå som vi har i vårt bolag, som skriver pressmeddelanden och andra typer av texter för bolagens räkning. Noterade bolagets räkning. Och det är klart att de utgår egentligen från, bara från andra hållet. De försöker beskriva det bolaget vill få sagt till investerarna. Tillsammans jobbar man med ganska många bolag som är noterade. Man har en intäktsbas på ungefär 12 miljoner, varav 75% är återkommande löpande intäkter. Och man är specialister på gränslandet precis mellan investerarna och bolagen och den kommunikationen däremellan. Och det här är en marknad som är ändå jättestark och snabb förändring där alla möjliga aktörer in och lägger till nya typer av tjänster i den här kommunikationen. Hur ska man nå, om man är bolag, ska man nå till investerarna? Eller om man är investerare, hur ska jag kunna sålla bland alla bolag så att jag faktiskt väljer de som jag är mest intresserad av och inte få till med allt annat som jag inte vill veta någonting om egentligen? Den här kommunikationen är det som går åt båda hållen och vi ser att de här skulle kunna vara tillsammans eller var för sig. Om de ska vara tillsammans så är ett alternativ att dela ut det till våra aktieägare. Vi har en ganska intresserad eller intressant ägarbas som har valt att vara intresserad av den här finansmarknads liksom ekosystemet och man skulle kunna vara, fortsätta som att vara ägare. Jag är ju ägare. Jag tycker det skulle vara ganska kul att vara ägare i även det utbrytna bolaget i så fall. Och så kan det få göra en bättre resa för sig och flytta hemifrån kanske man skulle kunna säga. Dessutom är det så att det är den här typen av, det är fantastiskt, nu ringer min mamma, jag låter bli att svara. Den här typen av bolag sitter ju på ganska mycket spännande kunskap. Det händer väldigt mycket på AI-fronten i Sverige. Framförallt händer väldigt mycket i USA. Sverige blir liksom, såklart, vi hänger med. Men den här typen av kunskap, alla analyser som Kalkyl har skrivit, alla prospekt som Shark har skrivit eller pressmeddelanden och versionshanteringen av det, det är kunskap som man kan bygga produkter på i en helt ny värld som är den som är på väg att komma. Det kommer gå så oerhört fort med nya tekniker som kommer in. Och vi tror att vi är positionerade på ett sätt genom all den historik vi har. Där det här liksom Shark och Kalkyl tillsammans faktiskt har tillgångar som kan göra att man kan vara med och vara en av de aktörer som kanske förser finansmarknaden med helt nya typer av produkter på helt nya sätt. Så väl positionerat för den resan också. Blir det en notering, då kommer vi tillbaka och presentera massor om det för sådana som er. Blir inte det så säljs det till någon annan och tar någon annan bra väg. Vi lär ju berätta vilket det blir när vi vet, helt enkelt. Vi ser att Peter börjar kolla på klockan, så då får vi ta oss sakta men säkert till nästa sida. Jag tänker att det jag började, att det är ganska tuffa tider. Det är kallt ute och snömodd och jäkelskap. Man måste ju fundera lite grann på vad det är som händer. Kommer alltid vara så här? Det var tider under ganska lång tid där det var väldigt lätt att notera bolag och det handlades väldigt mycket och investerarna tittade på ett case och tänkte det här kommer jag tjäna pengar på. Och så kommer man i andra tider när man tittar på ett bolag och säger fast marknaden är inte riktigt på rätt humör. Jag är rädd att jag kommer förlora pengar och så avstår man. Men det liknar ju saker som har hänt förut. Och om man inte riktigt vet vart man är på väg så kan man åtminstone titta i backspegeln och fundera på om det kan guida en någonstans om vad som ska hända sen. Så ingen av oss vet ju om det vänder och när det vänder och alla de här frågorna. Jag är övertygad om att det kommer att vara andra tider någon annan gång. Det vet vi väl egentligen allihopa. Det är klart att det svänger. Men när? Det vet vi inte. Det vet inte vi heller. Men de gånger jag har varit med, några av er som är här har varit med ännu längre och har sett fler svängningar. Men jag har jobbat med den här typen av börsverksamhet sedan 99.
Så jag kom in där 2000 och tyckte att det verkar vara bra humör på marknaden. Det är tydligen så här det ska vara. Och sen blev det tvärstopp. Och det var det i ett par år. Men 2003 började det hända riktigt spännande saker. 2004 var det full fart igen. Och så var det bra humör. Och sen så kom finansmarknadskraschen med bankkriser och liknande. Och då gick det faktiskt ännu fortare. Men då gick också räntorna ner väldigt fort igen. Och 2009 redan så noterade Spotlight, som då hette Aktietorget, och NGM och First North massor med bolag igen. Och investerarna ville vara med igen, därför att man visste att vi har bra förutsättningar om vi investerar nu, så är chansen stor att vi kan göra en bra affär som investerare. Det är därför de flesta av er sitter här. Man letar efter det där tillfället. Så då vände det ganska snabbt. Och sen har det funnits lite olika liksom hack i kurvan med något land som skulle lämna EU och lite annat som skakade lite. Men det blev aldrig riktigt på riktigt, som ni vet. Och så kom pandemin och då gick det blixtfort egentligen, därför att då pumpade centralbanker och andra in en jäkla massa pengar i systemet. Och så rusade marknaden på. Vi kan ju inte riktigt veta när det vänder, men jag är i alla fall helt övertygad om att det kommer vara en annan marknad senare. Det är inte så bra läge där ute just nu. Frågan är egentligen om det fortfarande är så pass billigt att man kan vara med på en resa som kommer att vända inom inte allt för lång tid. Och när det sen sätter fart, då blir psykologin precis tvärtom. Då vill folk vara med därför att man vet att på aktiemarknaden i den här typen av bolag så kommer man göra bra investeringar. Så det var väl det jag hade tänkt att berätta. Peter, har jag några frågor? Det får du säkert. Jag tänkte börja med att ställa några till dig. Tack för en trevlig presentation och en genomgång av Spotlight Group och var den befinner sig för tillfället. Låt oss gå tillbaka till det här med marknaden. För du pratar ju om det, inte minst nu här på slutet. När tror du att den kan tänkas vända? Det är den där 10 000 kronors frågan. Ja. Men du jobbar ju i det dagligdags och får ju väldigt nära reaktioner dagligen. Vad tror du? Ja, det är ju en psykologisk fråga. Det är nog det jag uppfattar det som. Jag uppfattar det inte som att det är liksom, det är inte brist på bolag som är lågt värderade, som är superattraktiva egentligen med några andra glasögon. Och det är egentligen inte brist på kapital i marknaden heller. Det finns väldigt många investerare som sitter på pengar som de bara funderar på om det verkligen är läge att stoppa in i bolagen just nu. Och det där blir ju någon form av följajon. Och det finns ju liksom ett stort liksom internationellt ekosystem, och sen finns det liksom ett lite mindre ekosystem i det nordiska och kanske mest svenska bland tillväxtbolagen, som oftast går ungefär i takt. Och det är klart att om det börjar vända på de allra största marknaderna, så börjar folk känna att om det kan gå bra i en stor bolags IPO, kanske i USA först och sen smittar det till Europa och sådär, då kommer det till det mindre segmentet av mindre bolag hos oss och First North och NGM och sådär. Jag tror ju inte att vi kommer se det här just nu under vintern, men jag tror ju att det är liksom någonstans så kommer det ju börja göras kapitaliseringar där folk börjar känna att om jag är med här så är det faktiskt ett bra sätt för mig att tjäna pengar igen. Det kommer ju vara någon gång under nästa år, men det är liksom. Men jag tror inte innan jul. Vi får nog leva med det här ett tag till. Det där med psykologin, ja. Det kom ju ett litet positivt besked i förra veckan, jag tänker då på räntebeskedet, att det i varje fall för tillfället har stannat av, och det kanske kan inge lite mod i marknaden, eller vad tror du? Ja, men marknaden brukar ju ligga före, både före Riksbanken och före liksom att man vet att det är faktiskt någonting som har hänt, därför att människor försöker ju tänka ut vad som är och vad före. Det är det en del av sporten går ut på. Och uppenbarligen så är det klart att nu kan man kanske se tecken då i liksom, på inte höjning i sig. Men jag tror att det är någon form av fortfarande. För mig har det kokat ner till att nu står folk bara och väntar på att snart händer det. Men när vet de inte. Och så görs det lite testskott och man försöker känna på det. Och så om det inte nappade så backar man tillbaks. Vi hade ju en notering igår. Första klockringningen under hösten. Det känns ganska konstigt. Den gick ju faktiskt bra. Om det var något som löser ut det hela, det vågar jag inte svara på, men jag tror som sagt att det är bara någon form av sådär, när tillräckligt många tror att nu kommer det gå, då går det. Ja. Du,
Shark och kalkyl pratade du lite grann om. Kan du nämna lite mer om bakgrunden till beslutet? Du var inne på det att du tyckte att de kanske kunde leva ett ännu bättre liv på annat ställe än vad de gör idag av olika anledningar. Men kan du backa lite till och berätta lite mer i detalj kanske? Ja, dels så vi är ju en koncern med en massa extra krav på oss. Vi har Finansinspektionen som tillsynsmyndighet, och för de flesta av våra bolag så har vi tillstånd från Finansinspektionen det man ska göra. Sen har vi några verksamheter som inte kräver tillstånd. Och de två största av dem är Shark och Kalkyl. Och det är klart att då, eftersom vi hela tiden är på en bana där vi behöver mer juridik och mer IT-säkerhet, och det är inget fel på IT-säkerhet, det är väldigt bra att ha. Men det ställs en helt annan typ av krav om man driver en börsverksamhet samtidigt. Så att vi belastar liksom en overhead, en ryggsäck som måste bäras av de här bolagen, som man kanske inte skulle behövt om man hade någon annan koncern tillhörighet än oss. Okay. Och i väldigt bra tider när saker växer fort så är det där liksom inget större problem. Men i tuffa tider när man måste vända på varje krona, ja, men då kan man fastna där. Mm. Och sen tror vi ju som sagt att vi tror att de som kan marknaden bäst, analytikerna på kalkyl, faktiskt skulle kunna sitta ihop väldigt bra med de som kan beskriva det här väldigt bra. Analytikerna kan inte skriva pressmeddelanden åt bolag. Det skulle liksom bli fel. Mm. De kommer riskera att få insiderinformation, och då kan man inte tycka något längre rätt som det. Däremot så skulle det kunna vara samma kontaktytor på hur man säljer till kundbolag från det här. För att många bolag, det vet jag ju från kalkyl, frågar kalkyl, kan inte ni hjälpa oss att skriva det här? Mm. Nej, det kan vi inte. Nej. Men vi skulle kunna om det var så att det fanns en gemensam bas för det hela. Så det är väl där grundtanken ligger igen. Ja. Ja, men den är väl genomtänkt, och det finns goda och fina argument för varför ni skulle vilja göra den här transaktionen, det hör jag. Så har vi tänkt. Ja. Det var kommer att bli nyckelfaktorer för Spotlight Group under 2024. Marknaden är ju en sak, och den styr ni ju inte över. Du har nämnt kostnadsbesparing som ni genomför just nu. Vi tänker ju att vi ska se till att vara riggade för att se till att liksom, vi ska till att börja med sluta förlora pengar i den här typen av marknad. Så fast i den här typen av marknad ska vi se till att vi är ett bolag som tjänar pengar. Sen så gäller det att liksom, och kan vi komma dit och sen hålla den här positionen tills den där tiden då marknaden då vänder, då får vi ju en medvind i seglen rätt som det är, som vi liksom, som vi egentligen bara kan stå och vänta på. Och om det nu blir nästa år så vore det jättekul. Tittar man på när handeln drar igång i den här typen av bolag så händer det rätt mycket för den som är operatören. Då tjänar vi pengar, för ni betalar kortage till Nordnet, Avanza och bankerna, och så får vi en liten del av det. Och om det handlas mycket så blir det bra intäkter för oss. Och framförallt då så sätter det ju fart på kapitaliseringsmuskeln igen, så att det kommer nya bolag till notering och sådär. Så att vi vill se till att vi klarar av att liksom vara helt okej bolag i den här marknaden. Men också vara positionerade för att vara redo när det kommer en annan typ av marknad. För att i vår bransch så vet vi att det kommer att gå så här. Ja. Det kommer att komma nästa sväng åt andra hållet. Tack för det. Tack för det. Ska vi passa på att fråga om det är någon som vill ställa en kort fråga till Peter? Och i så fall får du lämna ett kort svar också. Någon som känner sig manad? Ja? Ja, man investerar ju gärna i de här bolagen, småbolagen, när det är goda tider. Och till en ganska bra kronor per aktie. Sen kommer det här bolaget att utvecklas, men de har inte tillräcklig cashflow. Och då är min erfarenhet att då ska de investera, då vill de ha pengar igen. Va? Mm. Och då får de ta in de där pengarna till en struntsumma av de pengarna jämfört med de pengar som de först fick in. Är det så att man medvetet går in för det här? Varför försöker man inte få in tillräckligt kapital direkt? Därför att alla entreprenörer tror och är övertygade om att de kommer att ta in de här pengarna och leverera på det. Och då går kursen upp, och nästa gång de tar in pengar så blir de mindre utspädda. Det är psykologin i det hela. De vill ju lyckas, de tror att de ska lyckas. I den här typen av marknad så är det dock tufft, därför att aktiemarknaden straffar framtida kapitalbehov stenhårt. Men det huvudskälet är att entreprenörerna vill ha kvar sin ägare och ägarandel av bolaget. De tror på sitt bolag.
en del också. Ja, absolut. Jag köper gärna mer eller gör det och jag tror på mitt bolag. Så är det ju. Tack Peter. Spännande. Följ gärna Spotlight Group och vad som händer och hur de kommunicerar med marknaden för att det kommer säkert att komma spännande nyheter här framöver. Stort tack för att du kom hit Peter. Tack så mycket. Tack.